gamingtelefoner. Det var ju ett tag sedan det blev en grej. Stora, tjocka, tunga mobiltelefoner med ruskigt bra prestanda. Det var flera år sedan de första modellerna kom, men det känns inte riktigt som att det har fått så stor spridning som man trodde i början när man såg siffrorna på hur många det verkligen är som spelar på sina mobiltelefoner. Det här är ju någonting som Asus har velat ändra på med sina Republic of Gamers-telefoner, och de senaste dagarna har jag fått testa den här ROG Phone 7. Hands down den mest kraftfulla telefonen jag någonsin använt. Så för att få det ur vägen direkt, vad är det egentligen för specifikation vi snackar om här? Ja, Asus ROG Phone 7 kommer i två stycken olika modeller. Dels den vanliga och den här Ultimate-varianten som jag har med mig idag. Och båda de kommer med en Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2-processor och en Adreno 740 GPU. Sen kan du också få upp till 16 GB LPDDR5-RAM och UFS 4-minne på upp till 512 GB. Kanske inte den största lagringsmängden, men definitivt den bästa processorn och grafikkretsen för mobiltelefoner i dagsläget. Och UFS 4 är också sprillans nytt för riktigt, riktigt snabb lagring. Internminnet är också det snabbaste som finns i dagsläget. Och jag vet inte vad ni sitter på där hemma, men i min gamingdator satt tills väldigt nyligen också 16 GB DDR4-RAM. Så det här kommer definitivt räcka för att spela mobilspel. Men det som imponerar mest bland specifikationerna är nog faktiskt skärmen. Det här är en AMOLED-skärm med full HD-upplösning som då är lite förlängd eftersom det inte är ett vanligt 16:9-bildförhållande. Och den här har en uppdateringsfrekvens på 165 Hz. Också det är bättre än de flesta gamingdatorer. Skärmens responstid är på bara en millisekund, men det som nog är mer imponerande än så är faktiskt polling-raten på touch-funktionen som ligger på hela 720 Hz. Det gör att man får en total responstid för touchfunktionen på bara 23 millisekunder, vilket är galet snabbt. Så ROG Phone 7 är verkligen en galet bra mobiltelefon, men vill du ha det bästa av det bästa så ska du definitivt köra på Ultimate-varianten. Då får du dessutom med en sån här Active Aero Cooler 7-modul som är en liten fläkt som då aktivt kyler ner telefonen, och du har dessutom lite knappar här på sidorna vilket gör det mycket enklare att spela vissa spel, till exempel FPS-spel eller PUBG och liknande titlar. Men den här har också en inbyggd hub både för då laddning och för hörlurar om du skulle vilja koppla in det. Men det viktigaste med den är nog faktiskt att den kommer med RGB-belysning. Och kylningen i den här telefonen handlar ju inte bara om den här fläktmodulen som följer med Ultimate-versionen, utan det är ju också vad som sitter på insidan. För här är det en vapor chamber-kylare som sitter på insidan som då forslar värme ut ur den här delen på telefonen. Väldigt imponerande, och det är ju mycket, mycket likt de kylningslösningarna som vi ser i vanliga luftkylare på datorer. Galet snygg fläkt och RGB-belysning som verkligen gör att den här telefonen ser ut som ett monster med den här kylningsenheten. Den här kopplas ju in via en USB-C-kontakt som sitter på sidan på telefonen, och då klämmer man ju ihop själva kylningslösningen runt telefonen så att den får ett bra tryck mot baksidan så att den kan kyla ner processorn och grafikkretsen. Den är faktiskt sjukt smidig att ta av och sätta på, mycket enklare än vad jag trodde att det skulle vara, och det känns verkligen som en hållbar lösning. Och den här USB-C-kontakten på sidan av telefonen funkar ju också precis som vanligt, och det är mycket smidigare att sitta och ladda telefonen medan man spelar när man har den i horisontellt läge. Men det finns ju också en USB-C-kontakt på undersidan av telefonen, och här nere finns det också en 3,5 mm-kontakt så att man faktiskt kan koppla in ett par hörlurar eller ett headset till telefonen. Men sitter man och spelar på telefonen så hamnar ju hörlurskontakten lite i vägen här, och det är därför det är så himla bra att det finns en 3,5 mm-kontakt på den här AeroActive-kylaren också. Och med den här kylaren så ser ju telefonen verkligen ut som ett rymdskepp, men det gör den nog faktiskt redan från början. På den här Ultimate-varianten så finns det en liten skärm på baksidan där man kan ha olika animationer, och det kan även kopplas upp till spelet man spelar så att det visar relevanta data, typ vad man har för HP och sådär. Och allt det här går ju att ändra i Armory Crate-programvaran där du också kan göra inställningar för kylaren, hur snabbt fläkten ska gå och hur mycket prestanda och ström telefonen får dra när du sitter och spelar. Det här funkar ju både för att liksom spara batteri när du sitter och spelar om du inte har ström nära till hands, men det är också ett läge här som gör att du kan få
all prestanda som den här telefonen har att erbjuda. Den här lilla skärmen funkar också med helt vanliga notifikationer så att du kan ha telefonen liggandes på till exempel ett bord och se vad du har fått för notifikation på skärmen här på baksidan. Den här skärmen gör ju verkligen att telefonen skriker gaming, men jag tycker nog faktiskt det är ganska snyggt med det här vita som vi har på Ultimate-versionen och de här små blåa detaljerna. Den vanliga varianten, alltså inte Ultimate-telefonen, finns i både svart och vitt så att man har det att välja på. Men ska man köra på det bästa av det bästa så är det den här vita modellen som gäller med de här små blåa detaljerna. Det är lite Stormtrooper-look på det nästan. Den här kameramodulen ser ju också ganska spacad ut, men jag gillar looken och den sticker faktiskt inte ut så mycket, vilket gör att telefonen ligger helt platt om man lägger den på ett bord med skärmen uppåt. Och på tal om de här kamerorna, de är helt okej verkligen. Det är ingenting som är superimponerande. Vi har en 50 megapixels primärkamera, en 13 megapixels ultrawide-kamera och en 8 megapixels makrolins. Jag hade föredragit en telefotolins istället för en makrolins, men det är väl en smaksak helt enkelt. Selfie-kameran är också helt okej, funkar alldeles utmärkt för vanliga selfies eller för FaceTime. Men en grej som faktiskt imponerar är videoinspelningen. Det här är inspelat med ROG Phone 7. Det är riktigt bra bild får jag ändå säga, under rätt förutsättningar med rätt belysning och rätt framing och sådär. Den klarar av 8K-upplösning i 24 fps eller 60 fps i 4K-upplösning. Bra jobbat Asus! Men det viktigaste med en sån här gamingtelefon är ju spelupplevelsen och det är verkligen här som ROG Phone 7 briljerar. Jag kan inte med gott samvete säga att jag har spelat jättemycket mobilspel och sådär, utan det primära spelandet jag gör är ju på en PC. Men jag måste säga att det är en sjukt bra spelupplevelse på ROG Phone 7. Jag har suttit och spelat lite PUBG, lite COD Warzone, lite Wild Rift och... men det är lite skrämmande hur kul jag faktiskt tycker att det är. Speciellt med den här Active Aero Cooler 7-modulen som gör att man kan använda de här triggersen på baksidan. Det gör verkligen alltså spelandet på en sån här mobiltelefon till en helt annan upplevelse. Den här fläkten låter ju lite när man sitter och spelar på telefonen, men det gör verkligen att telefonen inte blir varm överhuvudtaget. Sen är det två grejer jag verkligen vill ge Asus en eloge för, och det första är skärmen. Alltså det här är sjukt nära hur bra en gamingskärm är. Alltså jag menar AMOLED, nästan 1440p i upplösning, 165 Hz och en millisekunds responstid. Det är ungefär de specifikationerna man kan förvänta sig på en vanlig gamingskärm liksom. Och det andra är högtalarna i den här telefonen. Jag har nog aldrig hört så här bra högtalare ens i en laptop och definitivt inte i en mobiltelefon. Och det är helt sjukt att det är så här bra ljud från en mobiltelefon där det inte är några vanliga, liksom traditionella högtalarelement som man sitter och lyssnar på. Det här är en speciallösning från Asus och det är riktigt imponerande att det blir så här bra ljud. Men att spela på en telefon är ju inte bara specifikationerna i skärmen eller processorn och grafikkretsen och sådär, utan det är ju även mjukvaran som telefonen levereras med. Och ROG Phone 7 kommer med Android 13, den senaste varianten, och du får ju dessutom tillgång till en massa gaminginställningar och preferenser via Armoury Crate-appen på telefonen. Det här är ju typ samma programvara som Asus har för sina gamingkomponenter när det kommer till datorer, och här kan du ju göra en massa olika inställningar för att få den här kylaren till exempel att vara lite tystare när du bara vill sitta och gamea med högtalarna på telefonen och du inte har några hörlurar. Och du kan dessutom ställa in RGB-belysning, vad som syns på den här lilla skärmen och en massa annat. Men det som är lite speciellt med såna här gamingtelefoner är ju att de faktiskt måste funka som en vanlig telefon också. Och det är ju det här som Asus verkligen har velat få till med ROG Phone 7. Och jag måste säga att den här telefonen funkar verkligen som en daily driver trots att det är en gamingtelefon. Den är inte för tjock eller för tung, utan det är ett ganska smidigt format även om det är en ganska stor skärm på den här telefonen. Den har en fantastisk
fantastisk skärm, grymt bra högtalare, smidigt med laddning och den här 3,5 mm kontakten som gör att du faktiskt kan använda dina audiofilhörlurar eller ditt gaming headset som är trådat om du skulle vilja göra det. Men en viktig grej är att ROG Phone 7 har ett galet bra batteri. Det behöver man ju verkligen när man har en så här stor skärm på telefonen. Då går det åt mycket ström även när man använder telefonen normalt. Men i ROG Phone 7 så har vi ett 6000 mAh batteri, vilket är galet mycket. Det är faktiskt två stycken 3000 mAh batterier som sitter i den här telefonen som är ihopkopplade. Och det här gör ju att telefonens batteri räcker hela dagen. Och det är det som gör att ROG Phone 7 funkar både som daily driver och som riktigt kompetent och prestandarik gamingtelefon. Så om vi ska summera det här då. Ja, ROG Phone 7 är verkligen för dig som vill ha en grymt bra gamingtelefon, men som kanske inte bryr sig jättemycket om kameran. Men du bryr dig verkligen om batteritiden och att ha en bra skärm på telefonen. Vill du veta mer om Asus nya ROG Phone 7 eller 7 Ultimate så hittar du dem på länken här nere i beskrivningen. Där nere får du också gärna lägga en kommentar med vad du tycker om såna här gamingtelefoner egentligen. Lägg också gärna en like på videon och glöm inte att prenumerera på kanalen så syns vi i nästa video. Tills dess, ta hand om dig så syns vi snart igen. Ha det gött!